45 sekunder. Trettio. Femton sekunder. Vi är redo för start, lopp 4, Elon STL kallblodsdivisionen. Struken är som sagt nummer 12, vi ser 14 hästar. Klart. Ett. Två. Kör. Och de är iväg. Kort galopp var det för 10 Sargo. Nummer 1 Öjgård Paul tar ledningen. 5 Ravnikiro fram utvändigt, andra ytter favoriten, 2 Kläppbäst. Bra start från tillägg, 11 Fyrkraft som är uppe som 2-3. I tredje också nummer 9 Ivars Viking. Men redan i ingången av första sväng så är det tillägget 11 Fyrkraft som tar över täten. Fram utvändigt 9 Ivars Viking, 1 Öjgård Paul i rygg på ledaren, 5 Ravnikiro, 3 på innen, sen i andra spår 2 Kläppbäst. Innanför den 3 Nygårdsskolan, 3 i andra spår, 4 Filip. Innanför där 6 Stålviktor. Längre ner 7 Moetyr, 500 meter, 29,5. Lite snabbare med tanke på att det är Fyrkraft från tillägg som är i ledning. Har 9 Ivars Viking på utsidan, 1 Öjgård Paul i rygg på ledaren. 5 Ravnikiro utvändigt där som 2a, 3 Nygårdsskolan följer invändigt liksom 6 Stålviktor, tredje utvändigt för 2 Kläppbäst. 4 Filip, 7 Moetyr, 13 Gulistella, 14 Sundborymling, 10 Sargo, 15 Fräcke Prins finns sen i andra spår uppradade. Sist invändigt Vindbläsen nummer 8. Dryga 27 på varvet på 11 Fyrkraft som har 1000 meter till mål. Nu är 2 Kläppbäst. Favoriten ute i tredje spår en bit bak. Har med sig 7 Moetyr, 14 Sundborymling, 10 Sargo är nog ute i fjärde spår tror jag långt bak. Där finns också 15 Fräcke Prins. Ryggledaren 1 Öjgård Paul. 3 invändigt 3 Nygårdsskolan, 4 invändigt 6 Stålviktor, 5 invändigt 8 Vindbläsen. Väl samlat här ut på den sista bort till långsidan, lopp 4 Elon, STL kallblodsdivisionen, galopp 13 Gulistella i kön, 11 Fyrkrafts med en annan hemmahäst på utsidan, 9 Ivars Viking, 2 Kläppbäst har det jobbigt, här kommer 14 Sundborymling med snabba kliv i fjärde som nu blir tredje spår, längre ner provar 10 Sargo. Liksom 15 Fräcke Prins, men det är 14 Sundborymling som går bra. Strax är utan på ledande 11 Fyrkrafts, rygg på ledaren 1 Öjgård Paul, sen 5 Ravnikiro, 3 Nygårdsskolan. Övriga har det svårt. 14 Sundborymling med grepp i andra spår när upploppet återstår. 14 Sundborymling har greppet, 11 Fyrkrafts invändigt, fritt invändigt för 1 Öjgård Paul, 5 Ravnikiro provar mitt i banan. Men Robert Skoglund har ett klart grepp här kort före mål, närmar sig mållinjen, lopp 4 V86-2. Robert Skoglund, 14 Sundborymling! Diskvalificerad häst nummer 11, Fyrkrafts Jens Eriksson.
61 gånger står det på oddstavlan sedan först i mål. Sundborg Ymling alltså först i mål. Vi får se om domarna har något att invända. Jag tror inte det, men vi får återkomma med lite stund. Då har vi klart med vinnaren lopp 4, Elon SDL kallblodsdivisionen, segern till nummer 14, Sundborg Rymling. Robert Skoglund är killen som både tränar och kör hästen till seger. Sundborg El, aktiebolag och Thomas Jansson äger. Och det är Sundborg El från Söderhamn som är hästens uppfödare. Tiden för Sundborg Rymling blir 26,1. Ja, jag hoppas att det var någon här ute som hade med den här på V86 och sådär. 61 gånger alltså Sundborg Ymling, men det var ju verkligen ingen bluffseger, utan den svepningen på bort och långsidan var ordentlig. Robert Skoglund brukar lyckas när han åker upp in till Skellefteå. Var här en vinterdag vill jag minnas i det var i februari och tog en dubbelseger, då också med kallblod. Nu Sundborg Rymling som... Kommer Robert. Glömt att hissa upp den här, den ska vi ha. Vi får nöja oss så, om du ställer det där, Robban. Grattis. Tack så mycket. 61 gånger står det. Tycker du att det var högt eller lagom? Jag hade haft telefon på mig efter värmning eller efter provstarten. Då hade jag ringt om jag kände, men tyvärr så hade jag ingen på mig. Ja, för det var ju inte som att du körde en 61-oddsare.
Nej, men den här häst som ska vara med i det andra loppet idag egentligen med hans kapacitet. Så att, men han har krånglat mycket och varit mycket bekymmer. Han har varit bra till och från och sen har han ramlat tillbaka igen i något dåligt. Liksom. Och vad det är vet vi inte. Vi jobbar med hela tiden och Johanna som skötan gör ett grymt jobb. Och det här hade du alltså på känn när du körde ut i loppet idag, att han kommer att leverera en bra insats? Ja, men jag kände redan i värmningen. Öronen framåt, hängde ingen töm, var fokuserad på vad han skulle göra. Då känner jag att då är han där han ska vara. Och nu är ju du där du ska vara i vinnarcirkeln. Ja, precis. Vi hade ju bra chans på åring där. Men tyvärr så var det mycket regn, hårbana, mängdsteg där. Och två omstarter gjorde att hon hoppade i tredje. Så att det var jättetråkigt. Ja, då var ni favoriter och nu var du, slog du rejält ur underläge enligt spelarna i alla fall. Men är det någon skillnad att vinna ett lopp när man är favorit eller är det roligare att vinna ett sånt här lopp när man står i 60 gånger? Nej, klart det här är jättekul att vinna sånt här lopp, så är det ju när man står mycket och en sån här häst som krånglar mycket, så är det väldigt kul att han får vinna ett V75-lopp. Det är ju roligt för Magnus också, Sundbojel, som han har vunnit ganska många V75-lopp i sitt liv. Ja, det har han. Men ja, det var länge sedan sist nu och hästarna hans har varit bra, men de har inte lyckats inom den spelformen, då, så att man säger så. Och för att om det är någon som inte hänger med, så Sundbojel var ju ägare då till pappan till Sundbo Rymling, det vill säga den hiskelige Järvsefax. Ja, han fyller år idag Järvsefax också, så det är väl en anledning till den här vann, för att han vill gratta sin pappa. Förmodligen är det väl så. Jan-Olof Persson fyller också år idag, vet jag. Och Stig och Johansson, det är en bra dag att fylla år på. Ja, det är många legender idag. Så är det. Stort grattis till det här, Robban. Tack så mycket. Ge honom en stor applåd efter vinsten med Sundbo Rymling, Robert Skoglund. Två i mål, det blev nummer ett Ögård Paul, Sandra Eriksson, trea nummer fem Rankir och Christer Söderholm. Vi ska hylla vinnarna, lopp fyra, Elon, STL, kallblodsdivisionen, V86 andra avdelning. Robert Skoglund.